Hej allihopa och välkommen till en ny video. Idag så ska jag visa er en grej. Jag ska visa er nämligen hur man hur man kollar över en PS4 film. Exempel som du har gjort en video på, alltså på ditt PS4. Och sen vet inte du hur du ska få den till datorn. För att få den till datorn ska ni redigera allting. Typ som de andra FIFA YouTubers gör. Så nu tänkte jag visa er och en sak som ni kan göra. Men jag ska visa en sak. Man behöver dock en sån här sak. Det här ser ut som en liten konstig. Men det är i alla fall det är i alla fall en sticka kallar man det typ. Så och jag tänkte visa nu sen om man kan dra ut den här. Så nu är den där ute. Och då stoppar man rakt in i PC:n. Jag ska visa er nu. Som du ser här så har den en liten USB-sladd. Eller där har den en liten USB. Om du kopplar in den så. Nu är det klart. Och exempel, nu har jag en film. Om ni inte visste det, för att spela in så trycker man på share. Där. Share. Två gånger så börjar det spela in. Och om du livestreamar så bara trycker du där. Nej, nu kommer det upp. Jag skojar bara. Nej, men du måste vara inne på ett spel för att se. Som ni ser så kanske det kommer, när man trycker på options på videon, när man är inne på videon, så kommer det upp så här. Radera, kopiera till USB och spela upp och alltså. Det är det du ska göra. Jag tar en nästa film och sticka. Så trycker vi på den här. Jag kommer också visa om sättet man kan göra, men man behöver inte det sticka då. Så om man gör så. Kopplat in den lite hålet i den här. Tänk att man måste koppla in den. Och om det inte funkar. För man måste verkligen koppla in den ganska hårt. Så frågar pappa hur man gör. För han vet säkert nog om man har sån där. Alltså, men tänk på det här. Att jag spelade in sån här. Så håller jag på att ladda ner nu just nu. FIFA 19. Alltså riktigt FIFA 19. Så snart kommer det att komma riktigt. Ja men fall nu fortsätter vi. Så trycker man här på options. Options-knappen. Som ligger där. Och sen står det kopiera till USB. Så går man dit. Sen där. Och sen så står det här. Och så står det så. Och sen kopiera. Och sen står det OK. Och det här kommer ju bara ta några sekunder. Eller så här. Så jag uppdateras när den är klar. Så ska jag visa hur man gör sen. Ja, är då. Och nu har den bara klar. Och då bara blir det så här helt plötsligt. Bara så. Så nu har du gjort det. Och då tror jag att du kan bara, jag har sagt, bara dra ut stickan. Alltså bara dra ut den. Jag ska bara, ja men jag gör det nu. Så nu är den över. Så drar man ut den. Nej, jag väntar, jag måste. Ni kan dra ut den själv, jag väntar och visa. Och som sagt, här behöver jag klara ner FIFA. Så yay. USB där. Och sen så går in på den. Och här är PS4. Share. Och där är videon. Där är videon. Och sen för att få in den till datorn då. Då drar man den till filmer. Enklare än så är det inte. Så nu kommer jag bara. Nu kommer jag bara föra över till filmer. Och så kommer det bli nice. Ja. Då kommer det bli helt enkelt en film. Och i där. Så nu. Här är exempel. Eftersom jag har detta bandet i download FIFA 19. Som jag går ner. Så laddar den nu. För att den har insett att det har blivit ett nytt projekt i filmer. Där. Så. Nu går man in ner. Ni
Och där är filmen. Där är filmen. Download FIFA 19. Så där var det hur ni gjorde det på det där sättet. På den andra sidan är det lite komplicerat. Men alltså att jag ska göra så som ni håller på att öppna en stor nedladdning på FIFA 19. Men jag kan i alla fall förklara det första steget. Du håller på en video genom att trycka på share två gånger. På vilket spel du vill spela in på. Sen så avslutar man att stiga på share två gånger till. Och sen så trycker du på options på filmen när du är på filmen. Och så trycker du ladda upp på YouTube. Sen kan du lägga upp det till privat så länge. Sen går du till din dator. Och sen går du till din dator. Och sen, nu ska jag visa dig det då.